Vad ska man köpa till de som har allt? Hur tänker ni som familj med det här med julklapparnas betydelse i julfirandet? Ja, men det är ju jättesvårt tycker jag. Jag tror inte jag har bestämt mig vad jag tycker om det faktiskt. Man vacklar från år till år och så här, men nu köper vi bara någonting. Och sen nästa år så kommer man på sig själv att nu har man redan gått och liksom plockat på så. Den var ju fin och... jag tror att motvikten blir det här att själva ge. Att barnen själva får vara med och ge. Till någon som inte har så mycket. Och öppna upp, vi har pratat om det redan, men öppna upp ögonen på dem. Att bara liksom, jag menar det området vi bor i, det är många som har det bra ställt. Och så där, så att man får bara hitta den här motvikten. För att det är svårt annars. Och eller rättare sagt, det är lätt att hamna i det här att bara ha. Men det är väl jättelätt, bara man swishar julklappar, eller? Är inte det bra? Jag har ju funderat på det, liksom det här med nya swish då. Kan man, ja, men det hör man ju, ja, men det är ju bättre att de får pengar så de får köpa vad de själva vill. Så det är praktiskt, men då brukar jag tänka så här att för det här med barn tycker jag är så viktigt. Vi har försökt att få våra barn att verkligen lägga tid på att tänka ut. Varför vill jag köpa den här till min syskon? Mm. Eller varför vill jag köpa det här till mina föräldrar? Det tycker jag har blivit så väldigt vackert. Mm. När jag ser nu, har jag ganska stora barn. Men mina unga vuxna. Men de har ju verkligen förfinat detta. Och det de ger i julklapp, det behöver inte vara så dyrt. Utan det är tanken bakom, den här klichén, tanken som räknas. Ja, men det är ju faktiskt det. Mm. När jag märker att här har han verkligen tänkt ut i sin lilla syster som han ibland har ganska jobbigt med. Mm. Men han vet att den här skulle hon bli så glad för. Mm. Sånt där rör ett pappahjärta, måste jag säga. Det här är ju ett kristet program. Mm. Vi tänker oss en kristen jul. Alltså i denna konsumtion och allt det här. Mm. Vad är det som gör den till en kristen jul, Josefin? Det där tycker jag är spännande. Svenska kyrkan har gjort en undersökning. Vet ni när det googlas som mest på att vara ensam i jul? Det är juli efter semestrarna. Mm. Då börjar man googla på hur det är att vara ensam i jul. Mm. Och sen laddar man hela hösten och funderar över hur ska jag hantera min jul när jag är ensam. Och vad är vårt ansvar, vi som tror på julens budskap? Hur hanterar vi det och vad gör vi med det? Och det tycker jag är oerhört viktigt att vi funderar över. Jag tänker att många av våra kyrkor har öppet på julafton. Mm. Lägger vi en del av vårt julfirande där åtminstone. Mm. Hur hanterar vi julens budskap praktiskt på julen? Jag som är småbarnsförälder, det jag längtar efter mest i mitt liv är ensamhet. Och det blir så paradoxalt. Det finns ingenting, vi pratar om att vi är extroverta. Jag laddar ensam. Jag vill så hemskt gärna vara själv. Så jag har lite svårt att sätta mig in i den där smärtsamma ensamheten just nu. För att jag har små barn runt benen hela dagarna. Men om jag inte har valt min ensamhet, då gör det nog. Mm. Och därför tror jag att vi behöver fundera på hur får vi in budskapet om Jesus Kristus i de där hörnen. Mm. Du pratar om de fysiska hörnen i huset. Och jag tänker att de psykiska hörnen vi också pratar om i julens hela budskap. Hur får vi in Jesus i de hörnen? Mm. För det tror jag kan göra någonting med den ensamheten faktiskt. Jag har funderat på, kommer ni ihåg den här som går på julafton, Carl Bertil Jonssons jul? Har man något val? Första gångerna som jag såg den här så tänkte jag, för då säger ju Tage Danielsson att det här utspelade sig vid en tid då man ännu firade julen till minne av Jesu födelse. Och första gången så tänkte jag, ja men vad är detta? Det tänker väl alla på. Nu går man ut på gatan, på Drottninggatan här utanför, så ställer frågan, varför firar vi jul? Mm. Det är ju inte självklart att det är till Jesu Kristi födelse, man säger. Mm. Om vi skulle reclaim Christmas, om vi skulle återta julen, Josefin, hur skulle man göra då? För Jesus. Thomas, står det i din manual där? Ja, just det. Har du fått med dig manualen? Så här, alltså, det finns också något rörande med att de allra flesta svenskar bekänner sig ju inte till någon tro. Ändå ser det så att de allra flesta svenskar sätter upp adventsstjärnan och adventsljusstaken. Så det ligger ju någonting där nedvävt i oss, om än bara ett attribut. Men för mig är inte att göra någonting på julen bara en sak. För jag menar att det har ett värde, de som utav oss som har förmånen att ha en familj, det har ett värde att vi får vara som familj och ta hand om varandra och få den här extra tiden. Men, och här tror jag ändå kanske är den viktigaste frågan att ställa sig framgent, om man då ska reclaima det här,
så tror inte jag att det är genom högre psalmsång. Eller ännu mer bräkande, häftiga gudstjänster och sådär. Utan jag tror att det absolut mest centrala, det är att man ställer sig frågan, vad finns det för behov i samhället? Och hur kan vi som medmänniskor eller som kyrkor fylla de behoven? För mig är det själva kärnan i julens evangelium. Nämligen som Evelina var inne på, att det finns ett hopp. Hur mörkt det än ser ut. Och kan man då som medmänniska göra någonting för att en annan människas liv ska bli lite bättre eller lite mer hoppfullt, då tycker jag att man har fattat vad julen egentligen är. Om vi blir många som gör det, då har vi reclaimat Christmas fullt ut. När vi medverkar till förändring i ett samhälle. Det kan vara för en ensamkommande, det kan vara för ett utsatt barn, det kan vara för en ensam senior eller för en människa som bara är ensam denna otroligt ensamma kväll som vi nu är inne i. Kvällen före julafton och julafton som vi sa förut är ju kanske den ensammaste dagen på året för den som är ensam. Kan vi då göra någonting för den personen? Ja, men är vi många som hjälps åt, då reclaimar vi verkligen det som är budskapets kärna på alla sätt och vis. Sen tror jag också, bara för att fylla i här, jag är jättefascinerad av generationer. Tittar mycket på generationer. Och vi som är runt 40 eller lite äldre, vi går fortfarande runt med någon slags blygsel över Jesus. Så att jag är lite kristen och på jobbet vill jag vara så vanlig som möjligt. Eller jag vill inte liksom sticka ut, utan min tro är lite här. En väldigt positiv sak med att människor inte vet att vi firar jul för att Jesus föddes är att vi har alla möjligheter i världen att berätta det utan att människor har fördomar kring det. Mm. Om du möter människor som är 20 idag så säger de så här, tror du på Jesus? Spännande, berätta, vem var det? Ja, och så finns det en möjlighet för oss att berätta den här berättelsen igen och igen och igen och utan blygsel. Mm. Det finns ingenting att vara blyg över. Jag tror att vi har, och just med det hoppet som du beskriver, Thomas, vi har alla möjligheter i det här landet, ett av världens mest sekulariserade länder, att prata om Jesus. Mm. Hur vi vill, rakt på, för fördomarna är liksom väck. Mm. Därför att vi vet inte längre. Nej. Det är inte längre någon gammal farmor som sa att man måste vara tvungen att gå på julotta och så var det. Man skulle minnas att det ska mina barn aldrig behöva. Barnen har inte ens mött det. Mm. Så låt oss berätta om Jesus. Då återtar vi julen. Jag tror att det kan vara så enkelt ibland. Du var inne på det, du nämnde i förbifarten som om att alla vet om att du sa att man hänger upp stjärnan och man ställer dit adventsljusstaken, men man tror inte på Jesus. Och då finns det någon koppling mellan stjärnan och adventsljusstaken till Jesus? Ja, men det är ju attribut som egentligen hänvisar till julevangeliet. Vad har julstaken med? Det finns nog många vackra utläggningar om detta, men alltså allt som har att göra med, jag tänker på Evelinas statyett som vi tittar på för en stund sedan, det här med ljuset. I Bibeln så kan du läsa om att Jesus själv säger att den är världens ljus exempelvis. Och här har du då dessutom en stjärna som är själva markören för att han hade blivit född. Allt det här är ju attribut som är självklara för de allra flesta svenskar. Men budskapet bakom är ju inte speciellt vanligt att man pratar om man är sekulär. Men det märkliga är det att när de här sångerna börjar sjungas så har jag sett genom åren enormt många som har suttit med fuktiga ögon. Ja, för att det händer någonting med de här. Och visst, det är mycket tradition och sådär. Och man minns sin barndoms jular. Men jag tror ju också att det finns någonting mer i det. Det här är ju sånger som verkligen som berättar någonting som är väldigt hoppfullt. Och det, för mig är det julens viktigaste budskap. Nämligen att det finns faktiskt ett hopp. Oavsett hur hopplöst det ser ut för dig som följer med oss här i julsalongen idag eller vad du möter för hopplöshet under 2019, så finns det ändå ett hopp. Och det är någonting som jag tror vi ska bli bättre på att berätta för människor, att det är inte kört. Det verkar se lite kört ut just nu mellan Ukraina och Ryssland. Det verkar se lite kört ut nu med svälten i Afrika. Det verkar se lite kört ut nu med alla dessa enorma flyktingströmmar som är över världen. Men Bibelns budskap är att det ser trångt ut det här, men det är inte kört. Kan vi bli bättre på att förmedla det, då tror jag att vi har definitivt reclaimat det som du var ute efter, Anders.